Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning! Idag ska vi öppna inget mindre än Clinique. Och Clinique har en 24 dagars adventskalender även i år. Och jag har öppnat Cliniques varje år. Gud, jag tror att jag har haft den i 6 års tid. Och om jag ska vara helt ärlig, vilket jag alltid är, jag gör mitt absolut bästa, så brukar Cliniques adventskalender vara rätt okej. För om man tittar på vädret, alltså värdet på själva kalendern. Men också rätt tråkig om jag ska vara helt ärlig. Med det sagt så tycker jag att Clinique är ett household name. Jag tycker att de förtjänar den uppmärksamheten som de ibland får. En del produkter är enormt bra i deras sortiment. Och I am very excited about it. Så idag ska vi öppna Cliniques adventskalender. Jag har fått den här utav Clinique, tack snälla. Och jag älskar när företag känner sig säkra nog på sin produkt. Att de skickar ut den, även fast det finns en risk att de blir sågade. Och det ska Clinique ha en stor eloge för. Det är färre företag än vad man tror. Speciellt när det kommer då till inte en e-handlare utan sin egna produkt liksom. Den här kommer jag behöva lägga ner, tyvärr. För att den kommer att ramla över. We've done this before. Ni som vet, ni vet. Förra året, jag är ganska säker, eller om det var 2 år sedan, så slängde den här över hela jävla hemmet, känns det som. Den flög iväg. Låt oss bara säga så. Nu kör vi Clinique adventskalender 2023. And I'm very excited about it. Om du inte vet vem jag är, boom boom, jag heter Margareta. Året runt så gör jag skönhetscontent. Men så här års så öppnar jag över 100 adventskalendrar. För att konsumentupplysa och göra så att du väljer en bra kalender utifrån dina behov. Och så att du inte slösar dina hårt ihoparbetade pengar. Och Clinique är ju en favorit i mångas hem. Så låt oss öppna. Här är upplägg nummer 1. Och i lucka nummer 1 ifrån Clinique så ligger det deras 7 Days Scrub Cream. Och det här är alltså en, ja vad ska jag säga då? Det står så här på baksidan. Massage gentle, nej, det är bara hur man använder det, det behöver vi inte lära oss. Det brukar stå också lite vad de gör, men det här är i alla fall en rengörande, skrubbande produkt. Ganska schysst storlek, de verkar köra på samma typ av tema som de alltid har gjort. Det verkar ju fungera, folk tycker om det, jag vet att Clinique brukar sälja en hel del adventskalendrar. Det här är i alla fall deras 30 ml. Väldigt trevlig. Faux show. Lucka nummer 2. Oh, we have some makeup I think. Det har vi, vi har en fullstorlek, vi har kalenderns första fullstorlek och det är deras Lash Power Mascara. Och det är alltså deras fullstorlek mascara i Lash Power. Och jag, det är svart också. Jag tycker generellt att Clinique gör enormt bra mascaror. Speciellt om ni har känsligare ögon och så. Då kommer ni att älska Cliniques mascaror. De är otroligt bra. En superfavorit hos makeupartister. Just för att de är så himla snälla mot ögon. Väldigt liten chans för irritation. So I like that. Fullstorlek mascara. Det gillar jag. Lucka nummer 3. Jag vill i alla fall alltid ha åtminstone några fullstorlekar i varje adventskalender. Och här har vi ytterligare en. Det tycker jag liksom är, ja men jag tycker att det är bra. Om ni undrar hur jag avgör förresten om jag lägger tillbaka kartongen eller inte, så handlar det om jag hivar iväg dem om jag inte behöver dem. Men eftersom jag sparar alla adventskalender, så om jag bara sparar den här flimsiga kartongen, vilket är jättebra att de inte har överdriven paketering, så kommer den bara lägga runt här och det går inte att stapla. Och när man öppnar 100 adventskalender så måste man liksom kunna stapla dem. Om ni är med. Och därför måste jag då stoppa tillbaka dem. Lucka nummer 3 är en fullstorlek som sagt. Och det är Clinique's Quick Liner for Eye Intense. Det är deras gel. Oh, man ska inte. Det här är en sån här jävel. Om man river upp dem så går de inte att ta ner igen. Men det här är den svarta. Och det är alltså deras gelpenna som är jättefin och sudda. Det är faktiskt Intense Ebony. Så den har en liten varmare underton på svarta. Men den är svart. Och bländar super, super fint. Också en makeupartist favorit. Varför känns det spontant som att vi har fått 2 fullstorlekar på lucka nummer 3? Har de gjort kanske ett? De kanske har tagit åt sig av tidigare år, vi får se. Men jag gillar Clinique. 4. They are still killing it liksom. Sen har vi en chubby stick och det här är nog också, om inte en fullstorlek, en fruktansvärt bra storlek. Om jag ska vara helt ärlig så har jag faktiskt inte koll exakt på hur stora produkterna är. Det här skulle tekniskt sett kunna vara en travel size men också en fullstorlek. Och jag är ganska säker på att det här är
en full storlek. Det här är i alla fall deras chubby stick. Och det är deras färgade läppbalsam kan man säga. Det här är Super Strawberry som är så fin färg. Det är den här du vet som är så himla trendigt nu, lite såhär berry lips typ. Går också jättefint att ha på kinden om man har lättare rouge. Jättekul. Ja, nej men de här är super super bra. Möjligtvis att den här är lite lite mindre än den största storleken, men den här är stor alltså. 1,2 gram. Mm, jag undrar, det är nog kanske en travel size, men det är riktigt riktigt bra. Det är ju inget litet fluntigt sample liksom. Bara bing bara bong, vi ska ha nummer 5. Clinique, all about Clinique, som att vi är chockade över att det är Clinique-produkter i en Clinique-adventskalender. Clinique's all about clean, 2-in-1 cleansing and exfoliating jelly. Och för att den här ska vara exfolierande så måste du låta den ligga lite lite grann på huden innan du sköljer bort den från huden, så att salicylic aciden, alltså BHA, har tiden att verka på huden. Wow! Jag vet att den här är superpoppis bland the oily girls. It's not for me, but I still like it. Alltså 30 ml i en kalender, det är rimligt alltså. Det är faktiskt till och med mer än rimligt. Lucka nummer 6. Det var väldigt lätt att se siffrorna på den här kalendern. Vilket jag verkligen uppskattar, för att jag är ju tydligen oftast blind. Och kan oftast inte se ett skit. Det här är en av mina favoritprodukter från Clinique. Jag köper det om och om igen, jag behåller nästan alla från alla adventskalendrar för att jag använder dem så mycket. Det här är Clinique's Moisture Surge och det är en gelbaserad dagkräm. De är så bra. Alltså den är verkligen så bra. Det är en rik kräm, den har inte så mycket fett eller flott i sig. Men den är ändå rik och det är en otroligt trevlig dagkräm. Förut brukade det vara så här 24 timmar och sen blev det 48 timmar, nu är det 100 timmars hydration. Och den här är verkligen så bra och den är också enormt bra. Jag kan öppna den här för att den här kommer jag behålla. Den här är enormt bra och den är så fin under smink. Så har du problem med att det blir flötigt och flottigt och då glider omkring mycket under din makeup, så det där är ett jättejättebra alternativ. Och jättejättebra storlek också, 30 ml, du vet att många märken ser 30 ml som en full storlek. Okej, min lilla kameraluring blev överhettad för att jag har filmat flera kalendrar i rad. So I'm sorry about that, vilken var vi på? Vi har öppnat 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken. Och jag har ingen aning om, för jag har suttit här nu i typ 20 minuter och väntat på att kameran verkligen ska så att det inte händer igen. Så vi har öppnat då 6 stycken, vi ska leta efter lucka nummer 7. Det kunde jag ju ha letat efter under tiden som vi väntade, men det har jag icke gjort. Jag gjorde något bättre med min tid som att spela Candy Crush. I lucka nummer 7 så har vi ett läppstift. Clinique Pop, gillar jag det. Clinique Pop. Det här är Clinique's Love Pop. Och jag har ägt alla de här vid något tillfälle. De här är supertrevliga. Superfin färg också. Det är ju otroligt trendigt med den här berry lippen i höst. Lipstick. Det här är inte full storlek, men som ni såg, fett stor. Så, you can try for sure. Lucka nummer 8. 8. Där har vi lipgloss, eller? Oh, de här har varit riktigt, riktigt små tidigare. Och nu har de verkligen gjort någon skillnad. Det här är Clinique's lipgloss i färgen. Creamy lipgloss i färgen. Åh, jävlar vad liten text. Det är en sån liten text på den här, 07C i alla fall. Jag ser inte exakt vad den heter, I'm sorry, men jag är fan blind vid det här laget. Det är en peachig, skimrig färg som ser sjukt fin ut. Och det här är ändå, så jag bara, jag ser inte vad texten står, men jag ska försöka läsa hur försöka läsa hur många milliliter det är, som att jag kommer kunna läsa det då. Men bra storlek på ett litet glas och den här färgen är superfin. Det ser ut som en av de som jag fått tidigare i år som jag har haft i handväskan och dräller. Nu ska vi se här, jag gjorde ett fint 1, 2, 3, 4, 5, 3, 8. Jag försöker hålla lite ordning, för att annars så blir ni så jävla arga på mig när jag glömmer bort någonting. I lucka nummer 9 har vi en pensel. Och det är samma pensel som vi får varje år. Och den är lika dålig varje år. Och jag vet inte varför vi envisas. För det första, vad är det här för form? Jag får fan panne, jag har inget mer att säga. Jag bara menar det att den här formen och de här är så jävla rispiga, de här hårstråna.
Alltså kvaliteten på penslarna är inte kaos så. Jag vet att många gillar Clinics penslar för att de är lite mer riviga, men jag, I cannot. Mina sensory issues känner bara aldrig i livet, Marietta. Så är det. Lucka nummer 10. I lucka nummer 10 så har vi ett blush. Och vi har den återigen i en full storlek. Och vi har fått Clinics blush i Precious Posy. Också någonting som vi ofta i många år har fått. De här blushen ifrån Clinique är riktigt, riktigt bra. Om jag får säga det själv. De är verkligen så fina. Och det här är en väldigt, väldigt bra dupe på NARS Orgasm. If you like that one. Vad vi är på. 11 är här borta. Här har vi deras hand och cuticle cream. Det är en handkräm som är enormt, enormt trevlig också faktiskt. Det är en väldigt, väldigt rik handkräm. Men det är också, den är väldigt fet för att den också ska, du vet, kunna tränga in på nagelbanden och naglarna. So it's nice. Eventuellt fullstorlek, alltså det är 30 ml. Jag vill inte ha större handkräm än så här i min handväska. Oh, that's fine by me. Lucka nummer 12. Oh, Moisture Surge Hydrating Supercharge Concentrate. Och det här är deras, alltså det är samma serie som den här jag pratade om innan, alltså Moisture Surge-serien. Och den är enormt bra. Och jag glömmer, varje år är det samma, liksom, jag lär mig liksom det på nytt för varje år som Clinique har en adventskalender, varje gång vi öppnar en box med Clinique är så att Moisture Surge är ärligt talat ett av mina absoluta favoritserier ifrån ett märke någonsin. Alltså det är supermycket fukt och supermycket lyster utan att få det här oljiga, glowiga på det sättet. Det ger bara en schysst lyster som man får av att vara väldigt återfuktad liksom. Det här är också en ganska schysst storlek, vad kan det vara i millilitermässigt? 15 kanske? De här är lite svårt att läsa på den vita texten på den här bubbliga, men jag tror att det är 15 ml. 13. I lucka nummer 13 så har vi en bebis. Och i lucka nummer 13 så har vi deras Wrinkle Correcting Serum. Och det här är en av deras lite dyrare produkter. Det är deras Smart Clinical Repair och det är 10 ml så det är definitivt inte en baby. Men det är inte heller en, ja. Det är inte ett prov, men det är inte riktigt, ja, det är en travel size liksom. Och det här är en av deras dyrare produkter faktiskt. Jag har inte testat något långvarigt. Men spännande. Spännande, spännande. Oj då. Vad kan det här vara för nummer 14? Jag skojar. Gud, nu har jag öppnat alldeles för mycket kalendrar. Samma dagen. I lucka nummer 14 så har vi en produkt som jag brukade älska. Och sen så lärde jag mig att min torra hud inte klarar av att friteras. Det här är Clinics Clarifying Lotion. Det här är Dry Combination. Det finns också en annan formula som är mer lämpad till oljig combination hud. Och det här är alltså en exfolierande ansiktsvatten kan man säga. Men den här är hella mycket för stark för mig. Alltså jag är alldeles för torr och det går inte alls av den anledningen. Med det sagt, det här måste vara en av Clinics bästa serier någonsin. Förr så släppte de, du vet, de här stegen, du vet. Sopen, den här och en kräm liksom. Det gör de kanske fortfarande. Och ja, it is what it is. Lucka nummer 6. Nej. 15, jag vet inte var jag fick lucka nummer 6 ifrån. Du vet, ibland undrar jag bara hur ni orkar stå ut med mitt fumlande hela de här adventskalendersäsongerna. Det här är Clinics Dramatically Different Moisturizing Lotion. Och även den här är för Dry to Very Dry Combination. Och det här är det jag menar med att det här brukar vara dagkrämen som hör ihop med. Så här och så kommer sopen liksom här. Och måste också vara liksom en super bestseller ifrån Clinique. Med all rätt. De är bara lite liksom, de skulle behöva en liten uppdatering på någonting. Förpackningarna eller marknadsföringen eller någonting. Det är så här, förlåt men jag kan inte använda samma, eller liksom jag tror att många känner så att man kan inte använda samma kräm som man liksom är uppvuxen med att mormor har i skåpet liksom. Det är bara någonting med det som ger mig the X. Okej? Okay? Nu vill jag bara hoppa till 17, då hade ni väl halshuggit med. I lucka nummer 16 så har vi, ögonkrämen, eller? Ja, yeah, All About Eyes ifrån Clinique. Och det är återigen
en av mina mest älskade ögonkrämer. Den håller fortfarande, den är så himla bra. Ljuvlig under makeup. Det finns också en rich variant, men jag gillar All About Eyes original allra bäst. Den är riktigt bra. 17. I 17 så har vi då The Liquid Facial Soap. Det här tror jag dock inte är liksom original, för det här är en annan kork. Den originalet har en sån kork, alltså en grön kork. Men det är då det här jag menar. Ja, precis. 3-step skincare. Step 1, use twice daily. Step 2, står inte hur ofta. Det beror ju lite på vad man har för hud. Och step 3, återfukta. Det här är då den typen av vibe klinik har kört på. Och det har funkat, och jag är helt övertygad om att det har hjälpt jättemånga människor att komma in i en ordentlig hudvårdsrutin. Lucka nummer 18. I lucka nummer 18 så har vi Moisture Surge Overnight Mask i en bebis. Det här är det jag menar med att det här är en bebis. Förstår ni? Bebisen. Och Moisture Surge-serien vet ju då redan att jag tycker om. We already spoken about this. Supertrevlig, och det här är då nattmask-varianten. 19. I 19 har vi en liten burk igen. Och där har vi också ifrån deras Smart Clinical Repair. Den här Smart Clinical Repair brukade vara i en silvrig burk. Nu är de då lila. Så här har de gjort någon typ av revamp. Och det är det jag känner lite att klinik generellt skulle behöva och gynnas av. Där är deras Smart Clinical Repair Wrinkle Correcting Eye Cream. Inte testat. Men de är duktiga på ögonkrämer, så... jag har något här. Snälla. Man har så mycket bokstäver, diagnoser i det här jävla hemmet. Så jag kan inte ens fokusera på något annat än mitt finger liksom. Nu kan du med 20. Nu har jag glömt den. Nej, nu har jag inte. Jag klarar mig. Åh, Take the Day Off. Punkt är så bra. Det här är ögon makeup removern liksom. Eller lids, lashes, lips. Och det här är alltså en oljebaserad rengöring som du lägger på en bomullspad, du håller, sveper bort. Personligen så är jag en balm kind of girl, alltså du tar upp lite balm ur en burk, och löser upp allting. Den här serien är så fucking bra alltså. Den är så bra, ska ni veta. Superbra. Fett. Återigen, man glömmer fan bort, du vet, hur mycket man tycker om ifrån märken först man öppnar kanalen på det här sättet. Och här har vi alltså balmet! Och den här sparar jag också oavsett hur många kalendrar jag öppnar med klinik Take the Day Off Balm. Det är en av marknadens bästa fortfarande, after all these years. Enormt bra. Och det kommer så här som ett balm då, man skopar upp lite, lite olja i händerna så det löser upp allt smink. Och jag sparar de här alltid och reser med de här. De är så enormt, enormt bra. Är det min absoluta favorit cleansing balm? Det är det inte. Det finns bättre till ett bättre pris. Med det sagt så är den absolut bra. Och det kommer liksom inte vara såhär, vad har jag spenderat mina pengar på? Utan det här är ett så bra, jag brukar kalla det inkörsbalm. Den här kan man liksom typ inte bli missnöjd med. Den är så bra. Den är så bra. Oh my god. I lucka nummer 22 så har vi ett litet bebis igen. Och det här är också från Moisture Surge-serien, måste det ju vara. Det är redan, det är Moisture Surge Eye serumet. Så att den här är ju tanken då att man har under lilla ögonkrämen. Jag tror inte att jag har testat just den här Moisture Surge Eye faktiskt. Eller har jag det? Jag tror inte att jag har det faktiskt. Näst sista luckan i Kliniks adventskalender är 23 såklart. Och det här är deras All About Clean Rinse Off Foaming Cleanser. Så det här är alltså deras löddriga löddriga rengöring helt enkelt. Som blir mer av ett, den är lite lite fetare än vad sopen är, om man säger. Och i lucka nummer 24, låt oss se om Clinique har lärt sig att det bästa ska ligga sist. Tveksamt. Personligen hade jag lagt mascaran i den här luckan. Okej, vi har fått deras Clinical, Even Better, Clinics Even Better Clinical Radical Dark Spot Corrector. Det här är ett serum, 10 ml, som ska hjälpa till mot hyperpigmenteringar i ansiktet. Hört sjukt bra grejer, så om ni har problem med hyperpigmenteringar kan jag verkligen säga att ni ska kika in den här.
Men jag hade personligen inte lagt den här den sista luckan. Men en rolig produkt. Och om jag ska vara helt ärlig, den här är väldigt lik tidigare år. Jag kan inte komma ihåg exakt, du vet, vad som är i varenda kalender från klinik, för de är väldigt lika år efter år. Men generellt bra, det är ändå 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 sminkprodukter, 7 sminkprodukter. Bra storlek på rengöringar, det är samma storlek som de alltid har på ögonkrämerna, rengöringarna, you name it. Det finns några riktigt, riktigt bra produkter här i, som hydraten, läppprodukterna, mascaran och så vidare, så det är definitivt inte en dålig kalender. Är ni nyfikna på klinik eller kan få den till ett riktigt bra pris, så tycker jag att det här är en kalender värd att köpa. Så definitivt kika in den om ni är sugna. Så fort det finns en reklamlänk, vilket kanske antagligen är idag när ni får den här videon, så länkar jag det här nedanför. Precis som på alla videor så finns det reklamlänkar nedanför alla adventskalendervideor. Och om jag hjälper er att bestämma er vilken adventskalender ni vill ha, så skulle jag verkligen uppskatta och älska om ni ville använda mina reklamlänkar när ni handlar. Så tack så jättemycket för idag. Tack så jättemycket klinik för att ni skickade den här till mig. Tack så mycket för att du tittade. Glöm inte bort att kika in min lilla spellista också, där jag alltså öppnar över 100 stycken adventskalendrar på kanalen i år. Tack så mycket. Hej då!